Berätta vad som hände. Ja, det är så att vi var ju ute i Lycksele. Och sen stannade vi för fika i Bennes husbil. Och det här när vi satt där in så stack det till i tån. Och jag kände, då drog jag ut det som en sån här, ja, det var som en gadd med en smal, som jag upplevde att det var en glasbit. Och blodet rann. Det rann alltså verkligen blod, så kan jag ju fråga när jag satt sist. Ja, och sen så när vi torkade rent eller stoppa, och sen satte på plåster, så svullnade foten upp på mig. Och då bad de för mig. Hela högen där inne i husbilen bad. Och sen så säger Vivan då, Bennets fru, att vi kanske ska ta bort plåster och göra rent det här eftersom foten var så svullen. Så att när vi tog bort det här, rev bort plåstret, då fanns det ingenting kvar. Fanns inte så ingenting. Allt var borta. Svullen hade gått ner. Till med blodfläckarna på foten var borta. Allt var borta. Gud gjorde ett mirakel på en gång. Yes. Amen. Ja, jag är svunnit nu. Va? Jag är svunnit nu. Ja, det är ju här. Det finns ingenting. Det finns ingenting på. Det är helt borta. Helt borta. Och då var det en sån bit som jag ryckte ut. Och det var ju liksom inget litet blodplod. Det droppade verkligen. Så Gud är miraklernas Gud. Amen. Halleluja.